Mitt bästa tips till andra entreprenörer är att innan du gör någonting annat, berätta om din idé. Sannolikheten att någon snor den är avsevärt mycket mindre än värdet du kommer få från alla bra tips du får. Så börja med att prata om din affärsidé. Skaffa din första kund. Inte bara att någon säger att de ska köpa, utan få dem att skriva ett intent of buying eller på något sätt verkligen säga att jag kommer köpa. Det är mina två bästa tips. Mina bästa tips på nätverkande är att om du är som jag, då kan du inte se det som nätverkande. Då handlar det om att du befinner dig på en plats. Det finns massor med sköna, inspirerande människor som kan oerhört mycket saker som du inte kan. Bli vän med dem, skapa en relation. Och vem vet, om du gör ett tillräckligt bra intryck så kanske de kommer komma ihåg dig. Och så blir det bara automatiskt business i framtiden.